Sändningarna från VM-rallyt är sponsrade av Ericsson, Mitsubishi Motors, Teknikens Värld och Michelin. Tack vare segern i Australien hade skotten Colin Mcrae fortfarande chansen att snuva regerande mästaren Tommi Mäkinen från Finland på en ny VM-titel. The pressure's more on him. I mean, he's got it all to lose, I've got it all to gain. That's the way I look at it, so he's got the pressure. We only need 1 point if Colin wins. Colin's still got to win, so the pressure's totally on him. 10 poäng för seger, en till. Samtidigt som Mäkinen skulle tvingas bryta, ja då skulle skotten ta titeln på fler vunna tävlingar. Inför rallyt presenterade Ford sina förare för nästa år. Det blir Juha Kankkonen tillsammans med belgaren Bruno Thierry. Yes, it was of course difficult for them to find a good driver because there are so many good drivers on the market in the moment, and I'm very pleased to be the second driver with Juha Kankkonen for next year. I think it's in the situation now where he's ready for the full championship. He's never had the chance before to actually, get a proper committed drive, and we feel very confident that he'll deliver the goods. Yeah, sure. I mean, Bruno is good all over driver, but one good thing is that he's very good on tarmac. He's specialist, so he can, mainly we can split the testing a bit. He can concentrate, more the tarmac testing and make the car good on tarmac, and I do on gravel. But Bruno is also a good driver on both order. Can you win the championship in '98? We feel confident that we can. The escort is still definitely good enough to do it, and the driver lineup, as I say, I have every confidence in. RAC-rallyt är 14:e och sista i VM-serien med start och mål vid Cheltenhams motorbana. Nu väntar det 3 dagars kraftmätningar i tuff terräng på varierande underlag. De flesta sträckorna kördes i Wales. So Tuesday night, who's going to be world champion? Well, if everything goes as I plan, I will. Who knows? We'll wait and see. Mäkinen först ut den första etappen som innehöll 11 sträckor. Det var Mcrae som angav tonen. Han var 4 sekunder snabbare än någon annan på den första specialsträckan. Stallkamraten Kenneth Eriksson gjorde sin sista insats för Subaru. Första sträckan blev början till slutet för Kenneth. Här kommer vänster 4, slipper in. 40. Vänster 4 plus, 120. Går bra. En kamrem kuggade över och strax därpå var tävlingen över för svensken. Does this bode badly for the rest of the team? Might it be the same problem you had earlier in the year? We don't know yet, but I hope not really. Colin is going well, so I hope it just was a problem for my car in this moment. Det där var Kenneth Erikssons sista insats för Subaru-stallet. Nästa år är det Piero Liatti som är ensam andreförare bakom Mcrae. Asfaltspecialisten Liatti hade det svårt i början. 2 sträckor avgjordes vid klassiska Silverstone-banan. Och Mcrae fortsatte bestämt och mycket snabbt. 250, 250, 300. Medan Mäkinen hade det svårare. Betydligt bättre gick det för hans landsman Juha Kankkonen som verkligen utmanade Mcrae. Han var faktiskt lika snabb som skotten. Long K right tightens and long K left opens to very long easy left. Lagom tills rallyt nådde Woburn så lättade dimman. Precis som vanligt så bjöd rallyts första dag på några sträckor i typisk engelsk herrgårdsmiljö. Och det här är någonting som förstås lockar stor publik. Här spanjoren Carlos Sainz med kartläsaren Louis Moya.
dice 1. Izquierda rápido, ojo de tierra, ras, para derecha caliente se cierra. Med fransmannen Didier Auriol nådde Toyota-stallet en tredje plats i Australien. Nu skulle det bli bättre, var det tänkt. Andra bilen styrdes av finländaren Marcus Grönholm, debutant i RAC-rallyt. Mitsubishi hoppades att hemåkaren Richard Burns skulle kunna hjälpa Mäkinen i kampen om VM-guldet. Bruno Thury genrepar inför nästa år i en privat Ford. Inför den andra etappen låg belgaren 9. Problem för finske veteranen Ari Vatanen som slutade första dagen på en 16:e plats efter att bland annat tvingats köra nästan en hel sträcka på 3 hjul. För första gången i rallyts historia kördes en så kallad Super Special Stage. 8000 på Silverstone-banan fick se ett riktigt mästarmöte. Tommi Mäkinen mot Colin Mcrae. Det här var faktiskt första gången en superspecial kördes på brittisk mark. Företeelsen är redan etablerad i VM-serien. Bland annat kördes en sån här sträcka på Lugnet i Falun under svenska rallyt. För förarna handlar det mest om prestige, fast en och annan sekund kan man erövra. Spektakulärt för publiken. Men visst är det här mer racing än rally. 30. Crest and 5 left, that's opens. Ja pitkä vasen nopea miinus. Sumppuun 3. Right, into 4 left plus. Line 30k, long 2 right, slippy. Mcrae aningen före Mäkinen i mål. Mcrae vann 5 av de 11 sträckorna och framstod allt mer som den hetaste segeraspiranten i rally. Colin, Nicky, you've got about a 10-second lead after the first leg. Is that what you'd hope for? Yeah, 10 seconds is okay. It would have been nice to be a bit further in front or maybe even 1 or 2 behind, but at this stage it doesn't make any difference. What was the plan today? No, I think on the first day of the RAC it's notorious. I mean, you only lose the rally here, you never win it. If we could have a good clean run and if we came out with a lead, I think we were happy with that. But really the rally starts tomorrow. Jämnt i toppen efter den första etappen. Och mest intressant av allt, Mäkinen på 6:e plats. Nu fortsatte rallyt västerut mot Wales. Den andra dagen innehöll mycket klassiska rallyavsnitt. Första sträckan och sämsta tänkbara väder. Mcrae först i spåret. That the arrows call. I can't see a thing. Han hade ingen nytta av de extra lamporna. Och Mcrae fick helt och hållet lita till sin kartläsare Nicky Grist. Mcrae tog det lugnt, kanske lite väl lugnt. Han tappade hela 1 minut och 33 sekunder här. Allt annat än försiktig var Richard Burns. Han attackerade våldsamt, körde fatt och förbi Didier Auriol. Burns framfart medförde väldiga omkastningar i prislistan. Nu ledde Burns. Mäkinen gick förbi Kankonen medan Mcrae halkade ner till 8:e plats. Wow, what did you have for breakfast? Well, enough obviously. That was a good stage. Just concentrate all the way through and listen to the notes and came out rather well. If you've got a 100 straight, then I kept my foot flat for the whole 100 straight, you know, until the next corner. It's very easy just to think, you know, you can't see and then lift off or brake or something. Colin, is there much damage? No. What happened on the stage? You lost over a minute.
Yeah, it was just obviously starting in the dark with the fog as well. It was a major disadvantage. It reduces your vision sort of 50% again if it's dark. För Mcrae fanns det nu bara en sak att göra: attackera. And 6 right through dip and 6 right. And 6 left in 30 long, 4 right plus minus line. Och Mcrae tog snabbt sekunder på Burns som började göra misstag. Liksom Tommi Mäkinen som tappade ytterligare tid. 2, 1, go, 50 meter, gauche à fond, sur droite à fond. Didier Oriol och hans kartläsare Dennis Girardet började åter hitta tempot, tog snabbt 3 placeringar. Däremot så gjorde stallkamraten Marcus Grönholm flertalet misstag och tappade tid och en placering. Bruno Thierry gjorde också flera misstag som kostade ännu mer tid. Även italienaren Liatti hade det svårt. Han skulle ju hjälpa Colin Mcrae var det meningen, men en rullning innebar stor tidsförlust i jakten efter Mäkinen. How many times did you go over? I think about 2, but we landed on the 4 wheels, so we switched it on the engine and off we went. Spanjoren Carlos Sainz gjorde sitt sista framträdande för Ford. Nästa år är han åter hos Toyota. Men Sainz ville avsluta värdigt för Ford-stallet. Ford som hade chansen att bli 2 i märkes-VM efter suveräna Subaru. Para izquierda rápido ojo RAC, se abre. Para derecha rápido ojo corta, para izquierda rápido ojo poco tarde, cierra así se abre por dentro finish. Para uno derecha por más corta en quinta se abre, abrirse. Sainz hade andra platsen bakom ledaren Burns. Om Burns höll ställningarna in i mål skulle det bli mycket att fira för Mitsubishi-stallet. Burns första VM-seger och Mäkinens andra raka VM-guld. Men Tommi trivdes inte alls med tillvaron. Kraftigt förkyld och redan ordentligt efter täten. Guldet var långt från bärgat. Now, if Colin went off and he was out of the rally, would you continue? Are you feeling that bad? Of course, it's clear that it's after that. Of course, there's no pressure at all. Whatever you are doing, it doesn't matter at all. It's clear, but I don't know. It's difficult to say how it would be that kind of thing. Det här var Mäkinens sista rally tillsammans med kartläsaren Seppo Harjanne. Seppo, twice you've been co-driver to World Rally Champions. You might get another World Championship after this RAC rally. Why retire? Well, I think that's the time. Absolutely. If it happens to be a third one, after this RAC rally, then I think that's the best time to retire. Now, most little boys, when they grow up, they want to be soldiers or firemen or anything like that. Did you want to sit next to a crazy driver, being thrown around, have your body broken, all this sort of thing, just for pleasure? I think a co-driver's career is something you cannot really plan in a head, because what you need is, it's not only your professionalism, you have to find a good driver to sit beside. And would you ever have liked to driven yourself? Well, certainly at the beginning, but luckily my neighbor, let's say so neighbor, but a boy from the same town happened to be Timo Salonen, so I learned early enough that it's better to leave the driving to the ones who know it. Aukee. Ja oikee plus aukee. Vasen ja oikee eri. Ottaa huomioon K-vasen plus kapee. Aukee vettä ja pitkä K oikee. Ja oikee 6 pitkä serpo oikee. Ja vasen nopea plus. Vasen eri. Nyppy 2 pitkä K oikee aukee 105.
skymundan var det en hård kamp om segern i F2-klassen, tvåhjulsdrivna bilar. Walesaren Gwyndaf Evans här låg tvåa i debuten när han tvingades bryta med trasig koppling. Därmed så kunde brittiska mästaren Mark Higgins sluta den andra etappen som trea i sin Nissan. Bakom finländaren Harry Rovanperä i en Seat. Colin Mcrae har en snabb bror, Alistair Mcrae. Han ledde F2-klassen överlägset i en Volkswagen Golf. Det började mörkna och den andra etappen var snart avklarad. Didier Oriol var på gång igen trots krångel med växellådan. Men på den 17:e specialsträckan var det definitivt slutåkt för fransmannen. Sur gauche, sur droite à fond, plonge. Gauche, sur droite à fond, plonge. Putain, c'est malin ça. Putain, va se faire mal. Mamie, je t'aime, mamie, je t'aime, mamie, je t'aime. Putain, c'est bon. Now we arrive in a 5-gear in the right corner, and I have in my note, be careful inside. There are some log, and it's an arrow. And I forget to write in my notes, and outside also there are some log. So we sideways a little bit on the finish of the corner. We touch the log on the left side on the rear of the car, and after you go right, left, because it's very fast speed, and I don't try to keep the car straight, and we go off the road and we roll quite fast. 30. Long right and long fast. Kankonen, nu var han trea i rallyt. Under hela dagen så var Richard Burns en jagad man. Och till slut så fick han dela med sig utav ledningen. Till Colin Mcrae, den andra dagens suverän. Han var snabbast på 5 av de 7 sträckorna. I think he's driven one of those vintage Colin Mcrae days when he's come from behind in treacherous conditions, and as you see he starts tomorrow equal with Richard, so it's in for a grand finale. I think everything just went very well today. The tyres have been working very well. I felt very confident with the car and the stages, and we've been driving very quickly. Richard, were you looking in your rear view mirror all day seeing Colin come up the leaderboard? No, I've been keeping my eyes on the road. It's been quite a tough day, and I think where Colin's game with the tyres, we maybe suffered a little bit. We haven't quite had the correct tyre for these conditions, and it's been very, very slippery for us. Richard's just been brilliant, but he has been all year. You know, we said at the start of the rally that he was obviously in a position where he could pressurise Colin, keep the pressure on, and this would help Tommy's position, and he's done exactly that. In fact, even better. You've got to win. Richard really is the only man who at the moment can stop you. Are you worried about him? No, not at all. Richard, can you stop him from winning? Of course. Your whole championship rests on one day tomorrow, and you have to overcome what you're feeling at the moment. Can you do that? I think so. Shouldn't be too difficult anymore. It's not necessary to take too much risk and too much speeding. It's a bit better to drive behind. Do you think Richard's got what it takes to stop Colin from winning? Not on Colin's current form, not today. Therefore, who's going to be world champion tomorrow night? That's another story. All we can do is get Colin up the front and win this rally. As for Tommy's performance, that's in his own hands. Mcrae och Burns på sekunden lika, och Mäkinen fortfarande kvar på 6:e platsen inför avgörandet. På nytt hade vädret slagit om och det var återigen dimma. Och än en gång så kostade detta Mcrae tid på dagens första sträcka. Burns såg nu sin chans. Och han tog tillvara på den. Han var 17 sekunder snabbare än skotten. Skulle Burns ta sin första seger? Men när det var 6 sträckor kvar att köra, då fick Burns problem. Long race 20, 90 life plus. 90 life plus. Try it. Long. 30. How much further? Easy right, 11 miles. Long. Sure it's punctured.
Punktering och segerchansen var därmed borta. That first World Championship win is still eluding you. Obviously proved yesterday you can do it. Is it going to be a long way off, do you think? It's not that far off. It could have been this afternoon. That's why it's so disappointing. Now with Tommy in the points, is there anything that you can do to help him now? Nothing really. I'm just going to try flat out. I don't really mind if I don't finish now. I just want to... The result is gone. That's it. Relieved and a bit disappointed. It would have been nice to have a good battle with Richard today. It looked like it was going to be a good fight to the end. But obviously a bit relieved now, and we can take it quite easy to the finish. Sträcka 22, den längsta i hela rallyt, blev slutet för belgaren Demevius. Han låg 8. Sen tvingades han bryta efter en rull. Mark Higgins hade en andra plats i F2-klassen inom räckhåll. Men den där kollisionen med en järnstolpe innebar att rallyt var över för hans del. Allt var nu upplagt för Alistair Mcrae, som inte hade några som helst problem att säkra F2-segern. Problemen de kom istället efteråt. Otillåten framfjädring innebar diskning. Bittert slut för Alistair Mcrae. Därmed så blev den redan klara världsmästaren Harry Rovanperä segrare. Seats dominans i F2-klassen, den var fullständig. Carlos Sainz har haft en problemfylld säsong och RAC-rallyt var inget undantag. En trasig drivaxel höll på att göra honom poänglös i finaltävlingen. Men allt löste sig och Sainz slutade som 3. Så Colin Mcrae. Han trodde att han skulle få hjälp av sina stallkamrater i kampen om guldet. Men Kenneth bröt ju tidigt och Liatti rådde inte heller på Mäkinen. Mäkinen alltjämt 6 i tävlingen, precis det han behövde för att säkra guldet. There's just a few stages to go. Can you feel the World Championship? A third one for you, a second one for Tommy? Well, I've learned during the career that the prizes are given only after the finishing line. Marcus Grönholm gjorde en lovande RAC-debut i Toyotan. Han blev 5 i tävlingen. Bättre upp för Kankonen som var på väg mot andra platsen över minuten före sin stallkamrat. And right and turn 6 left gravel 150 6 left. Samtidigt stormade Colin Mcrae fram mot sin 5:e seger för året, men det var nära att det skulle slutat riktigt illa. Se här vad som hände. Men funktionärerna klarade sig, det hela gick vägen och det var en mycket populär Mcrae som anlände till Cheltenhams motorbana. Colin, congratulations. Again, you won the RAC rally, but it doesn't look as if you've got the championship. Is it elation or sadness tonight? A bit of both, really. Obviously very disappointed in the championship, but at least we've managed to win the home event, so it's a good finish to the year. 1997 World Rally Champion Tommi Mäkinen for the second year in a row. Tommy, congratulations. Thank you very much. Did you think you'd ever make it to the end of this rally? You looked very ill earlier in the day. It looked very bad yesterday somewhere, but then finally we get the end of day and they changed everything for the car, and today it was in perfect condition, and today was a bit easy. Detta var Mcraes 3:e seger i RAC-rallyt. Marginalen till Kankonen nästan 3 minuter. Och ni ser Mäkinen klarade alltså 6:e platsen 7 minuter bakom Mcrae. En enda poäng skilde dem åt efter 14 tävlingar, ett av de tätaste mästerskapen på länge.
Sainz 3, kanske en 4 och Kenneth Eriksson tog farväl av Subaru med en 5:e plats. Subaru som på nytt tog hem märkes-VM före Ford som gick förbi Mitsubishi. We've always said that if Tommy could get to 6th place, then good luck to him, and he proved it. And fair dues to him, with a terrible cold, under difficult conditions, he did it, and I take my hat off to him. This is a year's work, and we've all worked, the whole team's worked very hard for 14 events, and this is the target that we set ourselves at the start, and we've won it. So really, we're delighted, no matter how he does it. Sändningarna från VM-rallyt är sponsrad av Ericsson, Mitsubishi Motors, Teknikens Värld och Michelin.